That is nu. Ja, vänta, pappa ringer. Hej. Gör det bra? Ja, nej, men vad heter det? Jag hörde först att jag fick... Jo, det är bra. Nej. Alltså, jag och Kevin, vi orkar inte vänta, så vi frågar alltid henne om vi får om vi får göra till det efter. Det är så himla jobbigt. Ja, det är okej, så men vet du, det är så himla jobbigt att vänta klass 6 bara för att man ska... Ja, men... Ja, det... Jag tänker på att vi är godkända oss där. Ja, jo, det gör det, men det är inte riktigt värt. Jo, men ja, jo. Ja, men jag kan inte vara med Kevin i avsnitt. Ja, men man väntar ju inte liksom 3 timmar efter skoltid bara för att gå på 1 timmes lektion, oavsett vad det är för lektion. Ja. Det börjar klockan 5. Vi slutar klockan 2. Hon hade faktiskt inte med sig det idag. Hon har, jag vet inte varför, men vi kommer få reda på det. Hon måste ha glömt det något mycket. Ja. Ja, det var inte så. Jag har haft matte, jag har haft engelska och så har jag haft... Yes. I tekniken så håller vi på med fysik just nu. Förbereder oss inför 2. Men jag har inte fysik ännu, vi kommer få till 2. Nej, jag kan inte börja ut en bit. Jag har absolut ingen aning om vad jag ska göra. Ja, det är det. Så jag kan inte börja skriva allt. Yes. Eller ja, dokumentationen ska man inte börja med utan efter. Ja, efter det man har presenterat. Nej, man gör ju alltså... Man ska ju skriva en text om vad man tycker gick bra sådär om provet. Ja, och det kan man inte göra innan man har gjort. Eller man säger... Ja. Ja. Ja, inte det. Alltså det finns jättelite information om det. Jag har sökt på internet och då kommer man bara upp med massa små länkar där folk skriver om. Yes. Ja. Ja. Det är aldrig okonstruktivt. Ja. Hej.
du. Vad var det som rusade? Okej. Jag dör. Jag är trött.